Jag har faktiskt svårt att minnas senaste gången jag tittade på en HTC-budgetmobil och faktiskt tyckte att det här verkar riktigt intressant. Det här är första gången på väldigt länge. Detta är HTC U12 Life som är en budgetmobil som faktiskt verkar riktigt imponerande. Vi ska ta en djupare titt på den. Ja, som sagt, HTC överraskas lite med en budgetmobil som faktiskt verkar förvånansvärt lovande. I ett bås som mäter typ 2x2 meter så visar HTC upp sin senaste mobil på IFA-mässan i Berlin. U12 Plus har en 6-tum skärm med full HD-upplösning i 18:9-format som är skyddad av glas här på framsidan. Och på baksidan så finns också glas. Det påstod i alla fall en representant från HTC när vi var där på plats, men jag kan säga att det var definitivt inte sant. För baksidan kanske ser lite glasliknande ut, men den är definitivt gjord av plast. Baksidan har i alla fall ett lite unikt utseende och ett ganska intressant mönster som inte bara är estetiskt. De här räfflarna här på baksidan sticker faktiskt ut lite och kan faktiskt kännas på ytan av skalet. Under skalet så finns flera intressanta komponenter. Vi hittar till exempel ett Qualcomm Snapdragon 636 chipset, 4 GB RAM och 64 GB lagring. Och hela telefonen drivs av ett batteri som mäter 3600 mAh. Och det verkar lovande för en potentiellt riktigt bra batteritid. På baksidan finns dubbla kameror för att kunna fota bilder med bokeh-effekt och huvudkameran har stöd för 4K UHD-inspelning och kan assisteras av dubbla LED-lamporna som sitter här bak. Medan HTC U11 Life använder Android One som mjukvara så har U12 Life HTC:s egen mjukvara. Det kan vi tycka är lite synd eftersom vi faktiskt föredrar den enklare och renare upplevelsen från Android One. Trots det så är HTC U12 Life en riktigt intressant smartphone som verkar lyckas kombinera både bra komponenter och ett bra pris med en bra design och faktiskt hög funktionalitet. Vi ska göra vårt bästa för att få tag på ett exemplar av HTC U12 Life och hoppas kunna göra ett test så snart den släpps i butiker i slutet av september för 3300 kronor. Det var inte världens mest energirika dans riktigt.